Hejsan, Tobbe här. Det är den 25 november och nu är jag tillbaka igen efter en vecka i Las Vegas och New York. I Las Vegas så hade vi många intressanta föredrag med ett antal av de svenska turtlarna. Mycket, mycket inspirerande måste jag säga. Hur som helst, tillbaks till OMX som förra veckan, jag pratade ju inför strax innan stack, att vi hade 14,26 som en viktig nivå på ovansidan och sen taket till den här expanderande triangeln. Först så bröts den här nivån 14,26, togs ut, fick vi ett falskt återtag och sen på i fredags så fick vi ett utbrott upp över taket i den här triangelliknande formationen. Och igår så fick vi också en uppgång. Nu har vi haft har vi 2 dagar i rad med tydliga, starka kursstaplar. Men vi ska dock ha klart för oss att gårdagens, kan vi se förresten om vi gör så här. Gårdagens, vi hade ett lite positivt uppställa inledningsvis, men sen pendlade ju kursen mellan den här nivån 14,55 ungefär ner till 14,49. Det var så en ganska tight range med väldigt små kursstaplar som vi ser. Och sen var det ju en tydlig uppgång de sista 5 minuterna av den ordinarie öppettiden plus callen då, som var väldigt, väldigt positiv. Och tittar vi däremot på volymen, kan jag säga, slänga bort dagsmomentum och MACD och så lägger vi upp volymen istället, så ser vi att volymen var däremot lägre än i fredags och klart och tydligt lägre än snittet för de senaste 3 månaderna, dagliga snittet för de senaste 3 månaderna. Vi kan konstatera att gummisnoden är hårt spänd på ovansidan. Det finns ingenting som säger att det inte kan fortsätta uppåt. När vi har starka trender som vi ser så kan indexet mycket väl fortsätta upp en bra bit till, trots att gummisnoden är hårt spänd. Och vi går ju dessutom in nu i det positiva månadsskiftet som dessutom är ett av de starkare på året. Vi fick en positiv trampolin här i samband med fredagens vändning uppåt. Men vi ska också komma ihåg att MACD är uppe på nivåer, vi vet historiskt, att det är väldigt goda chanser för att vi ska få ett nerställ när vi har MACD uppe på de här nivåerna. Dagsmomentum håller sig kvar ovanför den här viktiga stödnivån som vi har neråt 60-58 någonstans. Men vi vet även här, ni vet att jag inte tolkar nivåer över 70 som överköpt åtminstone till positiva trender. Men inte desto mindre så kan vi konstatera att den här nivån kring 70 har utgjort ett väldigt tufft motstånd historiskt. Det är bara att gå tillbaka och titta. Men som sagt, hela vägen upp mot 75-80 kan det mycket väl fortsätta. Och det är med tanke på att vi har ett väldigt positivt månadsskifte framför oss, så har vi egentligen ingenting som tyder på att det ska ner just nu. Och den här sidledens konsolideringen, det har gjort att den mest akuta spänningen ner mot, som vi hade ner mot 20 dagars glidande medelvärde, har avtagit, och det har skapat bättre förutsättningar faktiskt för en fortsatt uppgång. Och rent tekniskt, om vi tittar på den här nivån som vi har nu och det här utbrottet som vi har i den här eventuellt stigande expanderande kortare kilformationen då, så pekar det på att vi kan se fram emot en uppgång upp mot faktiskt nästan hela vägen upp mot 1500 nivån. Jag tror dock inte att det kommer ske helt utan rekyler. Så kort sagt, det ser väldigt positivt ut. Det är däremot en extremt dålig timing att ta position när vi har så här hårt spänd gummisnod. Så jag skulle nu vilja se att köparna kommer tillbaks kring den här nivån innan vi återigen börjar navigera för uppgång. Eller ta positioner för uppgång innan vi navigerar fortfarande för uppgång.